Tjo. Tjo! God kväll! Vill jag bara uppmana alla som tittar att uppdatera sidan så att det står korrekt och riktigt. Det här är inte Anders och Tobbe som spelar Metal Gear. Nej, det är inte. Ludde och Linus som ska spela brädspel. Mm-hmm. Ska vi vår vana trogen visa lådan, eller? Det gör vi. Visa lådan. Visa lådan. Ghostbusters. The Board Game. Mm. Är det då? The Board Game. Hej Daniel. Quid gör en raid med en grupp på ett. Va? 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 Ja. Får man notifikation vad han gör i WoW? Eller... Jättekonstigt. Ghostbusters The Board Game ska vi spela. Mm. Ett spel som vi, jag tror att vi båda tycker om det. Ja, det är väl helt okej. Det är ju kampanjbaserat spel. Mm. Det finns enkvällsscenarion 3 till antalet som man kan välja att spela om man ska köra bara för en kväll. Det kommer inte vi göra idag. Utan vi ska påbörja kampanj nummer 2. The Idulnas Incursion heter kampanj 2. Vi har ju kört kampanj 1. The Slimer Situation spelade vi igenom i somras. Mm. Och varje kampanj innehåller, är det 4 scenarion tror jag? Ja, i alla fall den gjorde ju det. Ja, den gjorde det. Jag tror att alla gör det. Och vi ska påbörja som sagt kampanj nummer 2. Och första scenariot. Sen får vi helt enkelt se hur fort det här går. Mm. Får vi se om du får vi påbörja någon mer scenario kväll eller inte. Men våran tanke, vi ska ju absolut inte streama hela Ghostbusters Board Game. Men det tar lite tid. Ja, men vi har ju sagt, vi har ju bestämt nu att det här är ett av brädspelen, av alla brädspel vi har att spela, som vi ska se till att spela igenom nu. För jag har ju även Ghostbusters 2 i hyllan som vi också är sugna på. Du har ju några år på nacken det här spelet. Det har ju det. Och jag har ju faktiskt klarat av det. Om man kan säga så redan. Jag har ju spelat igenom det en gång. Okay. Alltihopa. Tillsammans med Otterbrand som några av er som tittar mycket väl vet vem det är. Så är det. Ja, här har vi brädet. Vi har redan placerat ut efter vad scenariot har sagt x antal spöken, det är de här blåa på brädet. De här med Ghostbusters-symbolerna, eller de här, det är gates, portar. Är det en Ghostbusters-symbol, då är de stängda, och är det en sån där, då är de öppna. Det är alltså gater till The Spirit World. Mm. Vi har inte Ja, vi har kört tvåan, ja. Scenario nummer 2. Och apropå Gates to Spirit World. Här har vi ett litet bräde vid sidan av. Här är det Spirit World och här finns det några spöken. Och hur många och vilka slags spöken det finns i Spirit World, det är olika från scenario till scenario. Här är våran bil. Ecto One. Mm. Men eftersom minifigurerna är lite för stora, så finns det en sån här, så att när man substitut. Väljer substitut, så att man ställer sina Ghostbusters på den och man börjar allt som oftast. God kväll Raleshi, i bilen, så därför står vi där just nu. Mm. Här har vi en liten bricka också, den kommer vi återkomma till sen. Det här är den brickan och med den här tärningen som avgör vart spökena rör sig, om det blir som så att de vi triggar dem på så sätt så att de börjar röra på sig. Vi kan ju visa de här också. Här har vi Wankman, ska jag spela som, och jag ska även spela som Stance idag. Här är de korten. Och jag är Spangler och Sedmore. Man måste, det kanske säger sig självt, men ja, spelar man det här spelet så måste alla 4 Ghostbusters vara med. Så är det. En bra grej med det här spelet som jag gillar, det är ingen så här turordning bestämd, vem som går först, utan man avgör inför varje ny runda så bestämmer vi själva. Ja, lite taktiskt. Precis, vilken Ghostbuster som gör vad, eftersom alla har lite olika... alla karaktärer gör olika saker. Men det man kan visa här på
på den här är, som ni ser, så finns det en sån här liten som man kan flytta. För grejen är den då, kör man så här enkvälls scenario, då ska man, då är det att man alltid börjar på någon viss level. Men som vi nu, när man börjar en kampanj, då börjar man på level 0. Och det är som så att man behöver ha kommit upp till ja, level 4, nästan level 5, när man kommer till sista scenariot i en kampanj. För annars är man... ja, det är man faktiskt. Mm. För varje level man kommer på så får man nya perks. Och har man inte alla 5 när man ska ta ner sista bossen, då blir det aningens tufft. Mm. Alla 4 karaktärer behöver kanske inte ha nått upp dit. Det brukar alltid vara någon jävel som segar efter. Ja, brukar det vara. För de har ju olika vad de får XP för också. Ja, men så precis. Det beror ju lite på. En del får ju så fort man fångar ett spöke till exempel. Och så vidare. Är det någon som får XP när man fångar ett spöke? Nej, kanske inte. Det är ju för jävla, det är det man gör. Men som Spengler, han får ju en så fort han slår en etta på sin tärning. Typ. Ja, precis. Så är det. Ja. Jo, men alltså, hur är det funkar? Alltså, du får väl alltid... Nej, det är på level 1. Nej, men det är ju alltid så. Sen lägger du bara på för varje... Ja, just det. Men det är på de sätten man kan få XP. Ja, precis. Ja, det är det enda sättet man kan få XP på. Får man inte XP? Jo, när spöket blir fångat så just det. Räknar man antal man lägger ju sådana här strålar på spöken, alltså 2. Och så har den blivit fångad, är båda strålarna mina, då får jag 2 XP. Mm. Så är det. Så är det. Ja, men då ska vi bara ta och frukta strupen så ja. Ska vi köra igång. Det är olika klass på spökena, sa vi då. Det har jag inte sagt. Nej, så... Den här är ju klass 1. Det är de lättaste spökena. Mm. Så han då. Där va? Där. Sen har vi klass 2. Han blir lite tuffare. Och sen har man klass 3. Ja. Det är klass, så. Det är klass 2 på ölen också. Ja. Det kan vara bra att veta. Precis. Ja, ska jag ge mig på lite högläsning? Så här ser scenariokorten ut. Och på baksidan så står det hur mycket spöken och vilka brickor man ska lägga upp. Allting. Och här så har vi allting förklarat. Men jag tar lite högläsning då. Ja, och det som är, kampanjerna hänger ihop. Alltså ja, första precis. Till fjärde. Så det är en story alltihopa. Your recent success as Ghostbusters has released a powerful entity into the world. It has yet to manifest itself, but the ghosts you are encountering these days seem to be part of something larger and more sinister. Have you gone too far? Have you finally bitten off more than you can chew? Is that half a ham sandwich in your pocket? This campaign takes place over a series of 4 linked scenarios. Do not reset your XP between scenarios. You will need all of your resources to take down Idulnas in the end. Och det här är vad vi ska göra ikväll nu då. Mm. The ghosts are getting up close and personal. The gates in this scenario are nicknamed flank gates, as the ghosts that emerge often appear right next to the Ghostbusters. Be wary of charging full steam ahead. The open gates in this scenario are more dangerous than anything you have yet encountered. Och ja, alla spöken, de har ju liksom, de kräver ju olika många streams. Och för, vi kan ta det, för att träffa ett spöke, när man skjuter sin proton, ser det proton? Ja, i alla fall. En strål. Då har man en tärning som man slår och en etta vill man ju aldrig slå. Klass 1 spöken, då behöver man ha 3 eller högre för att få lägga på en stream. Och så behövs det 4 stycken på de andra 2. En stream för att trappa, ja, sen är det precis. 4, sen är det 2 och 3. Ja. Men för att stänga de här gatesen nu som är öppna här borta, då behöver vi träffa med 4 eller högre och det behöver vara 2 streams. Och missar vi dem, då kommer det ett Spirit World
A ghost from the spirit emerges from that ghostbuster. Ghostbuster som missar, då kommer ett spöke och hoppar ut från den. Och då använder vi den här, men det kommer vi komma till. Och scenario, vi klarar av det om vi lyckas stänga dessa tre gates. Nu kan man ju tänka, det är bara tre gates, det är inte så svårt. Men nej, problemet med det här spelet, eller problemet, så som det alltid är, att man failar och det blir game over om det är som så att det behöver emerge ett spöke från Spirit World och det inte finns några spöken här inne. Så spelet handlar väldigt mycket om att hålla en balans mellan brädet och Spirit World på något sätt. Mm. För man vill liksom, det får aldrig ta slut här, så att det blir liksom att man är tvungen att liksom ge sig ut på spökjakt helt enkelt för att fylla ja, på här precis. Inne så att man vet att, ja men som sagt, missar vi gates då kommer det alltid ut spöken och efter varje runda, efter alla fyra ghostbosses har gjort sitt, då ska man slå den här tärningen och får man den där symbolen, då rör alla spöken på brädet på sig. Men alla de andra, de symbolerna finns på alla gates och även de stängda. Och då är det olika saker som händer beroende på vilken gate det blir som händer i den. Men det är alltid att det kommer ut spöken. Så, ja, precis. Och spökena kan ju bli så att de hamnar utanför. Ja. Och då är de borta ur spelet. Exakt, för när de rör sig och blir det så att den kommer ut hit, den hamnar inte här borta då, utan då är den ute ur spelet. Vad stod den där jäveln då? Där, tror jag. Det gjorde den. Ja, så är sen det. Har du lite line of sight. Mm. Tre rutor. Ja, det syns inte jättebra i streamen. Nej. Men här har vi en orange fyrkant runt det där. Även här. Den här rutan kan man inte stå i. Spökarna kan göra det. Vi kan inte göra det. Orangea streck kan vi inte gå igenom. Vi kan inte stå nej, där precis. Heller. Sen finns men man har line of sight. Man har line of sight, det har man. Så om spöket står där kan vi träffa det. Här är en gul. Den kan man gå igenom, men man har inte line of sight. Nej, precis. Och då är det ju så drygt också att om man har en stråle på ett spöke som rör sig, ja, som skulle hamna där. Och man står där och spöket är där och det rör sig dit. Då förlorar man line of sight. Mm. Så då förlorar man strålen också. Sen finns det röda streck, där är ett rött, här är ett rött runt staketet. Och det kan man inte gå igenom helt enkelt, man har inte line of sight heller. Nej. Så är det, så det är lite att tänka på när det kommer till... Samma gäller ju för spökarna. De har inte heller line of sight, så de kan inte gå. Ja, men spökarna går genom väggar. Nej, jag tror inte det. Jo. Är du säker? Ja, spökarna rör sig genom väggar, jag är 100. Okay. De är ju spöken, fan. Okay. Vet inte hur spöke fungerar? Så kan det vara, men de har inte line of sight. Men de skjuter ju aldrig på oss. Är du menar att de ser oss inte? Nej. Nej, nej men alltså men de rör, ja, om det skulle vara så att de ska röra sig mot någon. För jag kommer inte ihåg hur vi gjorde sist om det var att det bara de som har line of sight som rör på oss. Nej, alla rör på alla rör sig. Ja, men det körs. Så är det. Okej. Okay. Shoot. Då, okej, okay, vem ska börja då? Eller en av oss ska köra, har vi bestämt på förhand. Köra bilen, för det, ja, det kan vi säga. Man har två actions till att börja med, tills man har kommit upp till level 3, då får man tre actions. Mm. Och actions är att röra sig ett eller två steg. Köra Ecto 1 upp till fyra spaces, och då en space är sex. Två. Sex. Ja, sex. Och en space är två. Så att du, nej, två, fyra, sex. Så jag är tror det. Man räknar så här. En, två, ja, just det, tre, det är så. Fyra, fem, sex är ja. Så. Det blev samma sak. Ja, men... 4-6. Ja. eller så får man deposit up ghost. För det är ju det. Det räcker inte bara att fånga. Bara för att du fångat spöket så kommer de inte hit per automatik. Utan du måste ju gå till Ecto 1. Ja, precis. Och lägga in dem där. Då kommer de tillbaka dit. Det är en action. Ta bort sånt här som vi garanterat kommer få på oss. Slime. Från sin karaktär. Och man kan ha lika många, har man två actions så kan man bli slimad två gånger och då har man inga actions. Det är en action att ta bort en sån. Och man kan ju ta bort på varandra och hjälpa varandra. Ja, det kan man göra. Ja, du kan inte ta bort slime. Jo, just det. Det är en action att ta bort från, det är en action att ta bort från en kamrat som är bredvid. Mm. Och sen strider man och då slår man tärningen. Mm. Men om det är som att man är slimad
och man inte har någon kamrat bredvid sig och man behöver ta bort slime själv, då är det det enda man gör den rundan. Man gör ingenting annat om man tar bort slime från sig själv. Precis. Det är så det. Då får man inte gå heller. Ja. Så är det. Men så har du ju en manöver också du får göra varje gång. Som inte är en action, utan är en manöver. Ja, man får gå i ur bilen. Och man får lämna in spöken. Ja, en av de grejerna. Nej, inte lämna in spöken. Ge spöket till en kamrat. Ja, sorry. Ge spöket till en Ghostbusters bredvid en. Eller gå in och ut Ecto One. Det är manöver, så det räknas inte som actions. Så är det. Yes. Nu kör vi. Kör. Och vem börjar? Sedmore, kör bilen. Okej. Okay. En, två. Mm. Vad gör Sedmore sen? Sen går han ur bilen. Mm. Vad ska han ställa sig då? Han ställer sig där. Men han kommer inte kunna skjuta nu. Nej. Det är ju... Nej. I tjejen skulle kunna ställa sig där. Där. Ja. Mm. Sen är han klar. Ja, men kör Spengler på en gång. Kör Spengler på en gång. Han går ju ur bilen. Spengler är orange. Ja. Om jag får be. Nej. Jo, gör det. Stans är gul. Ja. Ser ju på frillan. Ja. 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 Sen skjuter jag på den där då. Just det, och då behöver Linus ha tre eller högre. Höger. Fem. Då tog jag honom. För han har ju bara... Mm. Och då ställer man det spöket på sin spelbricka. Precis. Helt enkelt. Sen är han klar. Nej, jag har ju en grej kvar. Mm. Då kan jag ju lämna in spöket. Nej, du har gått ut och skjutit. Nej, men ut är ju manöver. Men just det. Ja, just det. Och det kan jag också berätta att det är ju tre... Men du, vänta nu. Tror du för långt? Han stod ju här. Ja, han stod där. Mm. Men då lämnar jag in spöket på en gång. Och då får jag en... Ja, tog du den då, Alessi? Eller konstaterade du bara att du hade en öl? Då fick du en XP för att du lämnade in. För att jag hade en sån. Ja, just det. Men man får ju det när man lämnar in dem, ja. Mm. Ja, då har du gått upp i XP. Vad kul. Mm. Ja, Stans börjar med en snygg manöver ut dit. Tar och går ett steg. Jag når inte dit. Sen så drar jag en jävel på den där då. Tre eller högre. Så har vi det. Mm. Oh. Inga problem. Vad händer? When you spend an action to remove slime. Okay. Mm. Nej, jag är på att skjuta mig själv. Skjuter du själv? Så placerar spöket här. Och det kan vi ju tala om då. För det ser ni inte i bild. Härligt rör sig. Vad gott. Man har totalt, nu sitter ju en på ett spöke, man har totalt fem stycken strålar. Mm. Så att du måste ju lämna in spöken. Men han kan inte göra något mer. Nej. Han är klar. Då är det ju Wankman kvar. Nu borde han gå dit. Mm. En manöver och skjuter den där. Fyra eller mer. Nej, tre eller mer. Ja. Så kan du lämna in honom bara. Ja, men precis. För jag har ju en action kvar. Då gör vi det. Nu fyller vi på här. Det är bra. Och då får jag en exp där också. Mm. Ja. Så. Då är rundan klar. Yep. Då kommer det här tråkiga. Nu ska vi slå den här jäveln. Vad händer? Ingenting. Ingenting tror jag. Nej, för att de är så pass skickliga så de korsar inte strål. Alltså, jag för att det finns ju... Det där scenariot vi spelar första scenariot, så ska man väl korsa strålar och grejer. Ja, men det jag tror att det du gör... Mm. Ja, det är något, alltså, fast jag vet inte hur man korsar. För man kan ju skjuta på samma spöke. Men då lägger man ju liksom olikfärgade på. För jag minns inte riktigt nu, men allra sista kampanjen, det är ju såklart Stay Puft Marshmallow Man. En sån här stor minifigur som tar upp fyra rutor. Och då... Den jäveln kräver ju i stort sett alla strålar. Ja. Men nu ska vi se vad spökena hittar på. Alla rör på alla sig rör en på gång. Sig. Okej, peka så slår jag. Vilken börjar vi med? Men slår man inte för alla spök? Är det någon som slå för vara? Nej, det är, nu tänkte jag på Zombicide. Mm. Det var inget. Fyra blev det. Då går alla ett steg. Ett steg här. Nu blev de lite rädda för oss. Ja, då blev de rädda för oss. Mm.
Den här ska ju... Nej, han är kvar där, ja. Just det. Ja. Då är det en ny runda. Jag tänker att... Kommer vi köra bilen, eller? Snart. Ja, vi måste ju in här bort. För jag tänker att Stans går hit. Lämnar in ett spöke. Eller hur? Mm. Går upp en XP. Sen frågar de om jag ska sätta mig i bilen. Ja, gör det. Och ska Wenkman försöka ta den där på en gång? Innan vi drar. Ja, gör det. Så får ni åka, för Wenkman kommer att gå sen, eller? Jag vet inte. Det är dumt att ha etta stå kvar där. Ja, men ta den då. Tre eller högre? Tre eller högre? Ja. Då är han klar. Jag ska bara visa så att jag verkligen satt en strål. Mm. Ja, han kan inte göra mer nu. Då är det ju frågan om. Det tjänar inte så mycket på att... Åka. En av dem kan ju köra. Och den andra så gå, eller? Ja, får han bara sätta sig. Men typ att man står där. Han skulle kunna gå en, två. Och den andra kör bilen han, dit. Ja, då är han klar. Mm. Nej, men vi går ett till ett eller två. Så jag kan gå två till om jag vill. Ja, det kan du. Men frågan är om jag vågar stå bredvid den där. Nej, det är dumt. Jag går dit då. Mm. Och sen så hoppar han in i bilen. Och sen kör han. Mm. En. Två. Tre. Fyra. Det blir inte det där fem. Ja. Då är det klart. Förlåt, Darky. Det var inte meningen. Han har ju mer. Han skulle kunna gå ur bilen också. Jag blev påkommen att jag petade näsan, Linus. Men jag kan ju hoppa ur bilen igen. Jag älskar att jag även titulerar som grabben i blått. Ja. Nej, du kan inte gå ut, för du har gjort en manöver där. Du gjorde en manöver. Ja, just det, då får jag inte gå ut. Nej, men då är jag klar. Grabben i blått. Det ska bli mitt nya nick. Farbron i blått. Farbron. Farbron i blått. Ja. Då var alla gott, va? Mm. Mm. Då ska vi slå spökena igen då. Ja, de rör på sig en gång till. Tvåa, uppåt. Tvåa, uppåt. Det var dumt. Mm. Mm. Voilà. Nej. Mm. Mm. Okej. Okay. Aha. Yes. Wenkman går och lämnar in ett spöke. Det är det han kan göra. Ska jag börja med honom? Ja. En, två. En. In med spöket. En exp. Mm. Så det är ju frågan om. Det där är en två. Jag vill slå fyra. Jag vill slå två. Men jag ger mig på den där då. Med Spangler. Ja, men vad gör den om du träffar den? Det är det man måste tänka på. Hit, ja, han går ju till mig, såklart. Så jag blir slimad. Ja, du kanske ska backa ett steg först. För det är det man behöver tänka på. Alla spöken, om man träffar dem eller när man missar dem, så gör de alltid någonting. Så det behöver man ha i åtanke. Ja. Jag köper den. Mm-hmm. Snyggt. Då blir han klar så. Ja, han behöver två. Då är det Sedmore. Eller Stans. Ja, men om vi går ut där. Om vi får... Vad händer i trap? Fast Sedmore, han kan ju ta slänga in den på en gång. Ja, det kan ju Stans också. Om man ja, jo, i och för sig. Men jag funderar på, vad händer om man trappar den? Tvåan. Ingenting, han bara... Och när du träffar den då? Då går han ett steg emot den. Ja, fast han blir ju tagen då, om man lyckas. Ja, ah, jo. Mm. Missar du, så går den mot dig också. Men så det är småfalt att stå där också. Men då tycker jag Sedmore får försöka. Det går Sedmore. För han har inte gått upp i levelen. Han går ut. En manöver. Han träffar. Han tar honom. Och sen så lämnar han in spöket. Mm, och då får Spengler och Sedmore. En och Sedmore en. Ja. Den är klar. Känns ju ganska... Då är det Stans. Ja, det är bara Stans kvar. Men då är frågan... Hur kommer ihåg att sätta tärningen? Jag kan gå ut och så kan jag gå M2 och ge mig på den då. Ja. Ska vi göra så? Gör så.
Manöver. En, två. Och så tar vi den där. Tre eller mer. Ja då. Mm-hmm. Boom. Sen är vi klara. Ja. Nu står jag lite dumt till. Mm. Byta. Kör vi. Då fick vi cirkel. Det är alltså den där gaten. Och den är öppen. Och när vi rullar event-tärningen och då blir det A ghost from the spirit world emerges from that gate. Och då börjar man alltid plocka de med lägst valör, så att säga. De precis. Enkla. Och då ska man slå den här tärningen då igen. Sju. Då blev det där. Ja. Ja, vad var det som hände? Ja, det var det. Men vi har fyllt på bra, tycker jag. Ja. Ska vi köra in bilen? Jag vet inte. Det är ju lättare att slänga oss på öken. Ja, vi behöver ju det på så sätt, ja. Men du kommer inte in där. Jag står ju i vägen. Jo, men jag kan ju köra. Sen så. Ja, det kan du ju. Men sen må du hoppa in i bilen då. Ja. Och sen kör jag. Ja, du... Ja. En, två, tre, fyra, fem då. Ja. Sen är han klar. Sen är Selma klar. Ja, nej, han kan inte gå i bilen. Nej, nej, då är han klar. Ja. Okej, ska... Jag kan bara... Ja, de två kan lämna in spöket. Fast man behöver ju inte. Nej, men det kan vi göra. Och det är ju en action. Mm. Men du kan ju göra det och sen skjuta. Du. Ja, men då går fast det går mot ju till mig. Det. Så det är ju... Ja, men ska jag göra så här då? Ska jag gå dit och skjuta... För att röra sig en dit, då kan jag försöka ta den med båda dem. Yes. Do so. Fyra eller mer? Mm. Yes. Ja. Och då träffar jag den och då rör den sig ett steg mot mig, va? Ja. Ja, men då får Wankman göra sin grej då. Ja. Sen skjut. Fan vad tur vi haft med tärningarna, säger jag. Ja, men kolla. Cool. Nej, men kolla. Och då blir det han som fångar honom. Så. Mm. Då är han klar. Ja. Frågan om jag ska gå in. Alltså vi behöver inte ta dem här egentligen. Nej, vi har ganska mycket där. Ja. Vi försöker gå. Får inte gå, får jag gå diagonalt? Nej. Nej. En, två. En, två då. Nej, inte fan går man diagonalt. Jag tror inte. Nej. Då är du klar. Då är jag klar. Event-tärning coming up. Plus. Plus. Ja. Då tar vi ett sånt där. Och han kommer få ställa sig rakt upp. Ja. Ja. Kör ja. Då ska väl... Ska... Börja med den gula då. Och lämna in. Ja. En action. Ska vi försöka stänga den där sen? Lämna in. Ska jag skjuta på den sen? Ja, gör det. Ja, man behöver två strålar, men jag ska... Ja, men han hinner ju dit också. En, nej. Två. Jo, han har tre också. Ja, men en, två. Ja. Se den då. Ja, ja, men det, ja. Okej. Okay. Då gör jag det. Mm, gör det. Jag blir nervös. Fyra eller mer måste jag ha nu för att träffa. Kunna lägga en stråle på den där. Ja. Bra, bra. Så. Och om han står där, då kan han också... Men du får skjuta igen med den. Eller lämnar du in spöke? Ja, jag lämnar in spöke. Ja, men då kan du inte... Men, vad hände? Ja, just det, bara när man missar den som det händer någonting. Men om jag står där... Ja, för du kan räkna, kant, du kan kolla snett. Kant. Ja. Då kan vi kanske stänga den där då. Mm. Nej, jag missar. Vad händer då? A ghost from the spirit emerges from that ghostbuster. Usch. Aha. Två uppåt. Slime. Och så hamnar han där. Ja, men båda blev slimade, va? Nej, det är där han landar. Nej, det måste du då. Dit han kommer. Ja, då står han slimad. Problemet är att han kan komma precis bredvid dig. Det är väl det som är. Ja, då är det du. Vad kan du göra för att hjälpa mig?
Sedmore. Jag kom inte ur bilen för det stod ju i vägen. Nej, du kan ju gå ut på andra sidan. Ja, jo. Plocka den där igen. Ja, eller den där. Men den ser du inte. Jo, om jag går ut dit. Nej, jag tror att den där blockar väl, va? Nej, men jag ser ju så. Ja, det gör det ju. Mm. Frågan är vad ska jag göra. Varför inte? Gör någon nytta? Jag skulle kunna skjuta två gånger på den, men det känns ju lite risk. Ja, men vad gör den då om du ställer det där? Han går i, vad heter det, en tvåa? Nej, en trea. Han går en steg emot mig. Ja, men då kommer han röra sig bara dit och så träffar den andra gången. Ja, du behöver, vad är du? Vad behöver du ha för att träffa? Fyra. Ja. Ett. When missed, move two spaces. Aha, då blir du slima. En, två. Och så går han på andra sidan. Och sen så ska han gå in random. Är det också det han blir missa? Sex. Gå dit. Nej, jag gör ingenting. Slipp med det där jäveln. Då kan ju, vad heter det, Spengler kan ju ta honom istället. Han kan inte göra det, jag kan gå ett steg. Nej, jag har inga move actions kvar. Nej. Jag ska slima. Ja, men frågan är om vi ska bry oss om den där jäveln. Eller ska du bara gå in? Ska jag skita i den? Du kan komma dit. En, två. Den där ser ju. Jo, den ser, men du kan inte skjuta på den. Förstod jag där? Ja, nej, här står det. En, två. Stanna där då. Ja, nu är det spökenas event die. Våg, den där. Våg, kommer ut den? Yes. Ja, ska Stans försöka stänga porten eller? Jag har ju bara en action. Ja, gör det då. Eller ska Wankman lämna in först? Han, Sedmore kan inte ta bort sin slang. Sen är jag klar. Ja. Men ska det är väl bättre att jag försöker skjuta? Ja, det är det enda du kan göra. Men frågan är om jag ska lämna in först. Men är det Wankman eller vem är det som har... Men Stans har ju bara en action. Ja, just det. Om jag skjuter. Ja, men jag frågar om jag ska börja med Wankman och lämna in spöket först. Ja, okej, då skulle du kunna stänga. Ja, gör så. Ja, gör. Då får lämna in spöket, då får Wankman och Stans varsin XP. Och sen skjuter Wankman först. Mm, precis. Ja. Fyra, då stänger du det. Och då får vi varsin XP igen. Alla? Ja, men alltså, bara, jag har det som hade, med strålarna på. Nu kan ju Stans då använda sig in och ta bort slimen. Jag behöver inte göra så mycket mer med honom. Det fick du inte göra. Varför då? Jo, han har inte gjort någonting. Nej? Nej, då kan jag göra. Ja, visst, låter väl det vettigt? Ja, eller ska jag skjuta av ett spöke? Nej, men görs. Jag tar bort en slime. Då är ju mina klara. Då är det Spengler. Fånga men du, vad fan? Ja, det är bara att vi inte kan gå genom orange. Chatten får säga vad de vill, men Ludde är en jäkel på brädspel. Skenet bedrag. Jag är ju bättre på brädspel än vad jag är på tv-spel. Så är det. Ja, men kul jag... att se dig också, KS, att du är här. Men alltså, det är dumt att ställa mig där. Vart? Eller jag kan titta, om du pekar så ser jag mycket bättre där. Men om jag står här, då kan ju inte någon annan komma runt till den här. Nej. Eller man kan gå igenom där. Men du, nej, vi får du inte ser gå den där. Ja, den ser jag ju. Du kan ju skjuta den. Ja, men jag gör det. Och visst får du lämna in diagonalt också. Mm. Nej, du missar. Jag gick upp i XP. För att du missar. Slå en etta. Den är ju värdelös. Ja. Det är därför, för jag tror att Spengler är den karaktären. Ja, men Sedmore då. De måste lämna in tre olika spöken för att levla. Det är skitsvårt. Han är ju alltid den som är sämst. Ja, men det är just det. Det är det man ska ge honom alla spökena så han får göra det. Ja, det är fan Wankman och Stan som är bäst. Vad händer då? Jag missar den där. Nästa gång kan vi dela på dem så du får en av dem. Får slå den där. Nu får den där. Varför? Han ska gå. Ja, just det. Missa. Sexan. Oj. Då hamnar en, han där. En, två. Där. Nej. Jo. Är det inte så att de blir en dubbel? Nej, de stannar på dem. Om han samlar ut. Ja, ska han gå två steg? Ja. Jaha, okej.
Ja, precis. För det är jag bara som sagt förstår vad jag hänger med. Om det blir så att spöken hamnar på samma då byter man ut dem. De levlar upp. Ja, mot en starkare därifrån. Ja. De här försvinner ju. Ja. Då försvinner två spöken och blir ett härifrån. Men jag ger mig på den där. Ja, den där också. Det är lika bra. Ja, träff. Så, då är han klar. Ja, du får inte göra mer. Nej. Har alla gjort sitt nu? Ja. Just det, han slimar ju också. Det är runt. Nej, det är när han var trapped. Det har vi ju missat. Ja, men vi har aldrig stått, vi har aldrig stått nära. Nej. Det vi hade missat nu var att när de här små spökena blir trapped, då slimar de runt sig. Men vi har ju som sagt inte av nära gammal dem. Vana stått en bit från. Jaha. Då är vi klara. Då ska vi köra event. Event-dajen. Det är din tävling. Vad vill vi ha nu då? Jag vill inte att den där lille ska gå här. Då. Våg. Där kommer det ut då. Och... Inte en fyra. Sex. Ja. Då ska vi börja tänka till lite nu då. Ja, Spengler får ju ta och stänga den där. Okej. Ja, men det där tänker jag, det är bättre att vi rör oss. Jo, men jag är... Förställer han så här, vet du, då... Fast jag tycker ändå att de där små ska vi försöka ta. Ja, men du kan inte ta den nu, för tar vi den, då kommer du bli slagd. Det blir inte så stor roll. För det står att kan Sedmore försöka ta honom. Att Sedmore tar den? Ja, men då blir du slimad. Jo. Ja, det blir man ju. Men jag skulle ju kunna gå... Han skulle ju kunna gå därifrån. Så? Ja. Och sen, ja sen... Då kan jag försöka ta den, och ja, han kan försöka ta den. Och så... Men inte vet att han tar den. Han kan inte... Ja, men ska jag försöka ta den där bara? Ja, det räcker. Då kommer han stå still och inte göra någonting. Nej, men han kan gå här alltså. Men hur då? Han kan gå en, två... Du får inte gå snett. Är vi säkra på det? Ja. Men jag kan stå där då. Kommer det, ja, då blir du slag. För jag skjuter på den. Ja, men inte den andra blir slag. Men annars så går han först. Det spelar ingen roll. Ja, det är bättre. Gör så. Nej, men du står kvar där. Så tar du den. Ja, då gör jag det. Tre eller mer? Ja då. Då slår jag här runt. Så var ingen där. Sen är han klar. Mm, och då blir det Spengler. Nej, då kan ju Sedmore ta den. Ja, okej. Då får Sedmore ta och göra det. Ja, precis. Nu är Martini här. Han undrar hur det går. Jo, det rullar på. Hur vi mår? Vi mår bra. Bra, ja det gör vi. Tycker jag. Ja, annars hade vi inte suttit här bredvid varandra. Men det går bra. Det går lite för bra, ja, känner jag. Lite ringrostiga var vi också. Ja, jo, men det, vi har haft jävla tur med tärningarna. Ja, för att vara oss. Ja, faktiskt. Ja, Sedmore tog den, sen så lämnade in den. Mm, snyggt. Sedmore. Och sen där, och sen är Sedmore klar. Just det, han stod där. Ska Weng... Nej, han kan inte. Spengler ska göra. Jag lämnar in ett spöke först. Ja, en action. Det gick lite för bra det här tycker jag. Och sen så går jag. En, två. Ja. Ja. Ska jag köra bilen? Wenkman. Ja, vi måste ju flytta hit. Wenkman går in i bilen och så kör han... Jag tror han får köra genom orange. Men vi får nej, inte orange, men nej. Han får köra genom gula. Ja. Men en, två, tre. Och så kör du. Nej, just det. Fyra, fem, sex. Ja, jag fortsätter köra sen. Så blir det. Event-tärning. Då är alla klara. Men vad fan, Stans hade ju... Jag har ju fan spöken här. Men han är inte klar. Jo, han är klar. Jo, han är klar. Mm. Men det spelar ingen roll. Det är bara att ha en... Oh. En sån där mindre. Är du beredd nu då? Mm. Blir det inte en tvåa. Femma. Mm. Okej. Okay. Ja, Sedmore måste ju gå närmare. Ja, om Wenkman ska köra bilen. Ja, gör det. Kör vidare. En, två, tre, fyra, fem... Sex.
Ska jag inte komma in? Annars är det ju bara här vi kan komma åt bilen. Om du bara svänger upp den. Så. Så är det. Ja, och sen så borde ju, och sen kan jag ju manövra ut. Ja. Vad händer om jag missade de där? De går två emot, en emot. Nej, men om jag lägger på den där, tänker jag. Ja, du står ju på din. Då kommer det ett spöke bara från min Ghostbuster. Nej, men jag går ut och försöker. Mm. Fyra eller mer. Uff. Easy. Yes, är du klar? Men det... Ja, jag så Stan ska väl röra, men du, Spengler måste gå först. Men är Wankman klar? Ja, Wankman är klar. Ställ på hans träning då. Ja, just. Men Sedmor kan ju gå, han kommer ju ändå en, två, en, två. Fast då står han i vägen för honom. Ja, Sedmor är ju en klappkast. Men då är det ju bättre att han går. Ja, han måste ju gå först. En, två, en. Sen är jag klar. Ja. Och sen får ju din gubbe gå. Stans, han vill till bilen. En, två, en, två. Ja, det blir. Ja. En, två. En, två. Fan vad dumt kan jag säga. Ja. Ha, ja, det var ju en... Ja. Mm. Våg, vad fan. Shit. Men nej, de kommer ju inte så pass. Nej, men nu kan det ju bli en... Ja, men vi har ju små kvar. Men det var lite så. Ja. Så. Ja. Ja. Yes. Ska vi ge oss på den där gaten? Har du fått t-shirt? Köpte du flera? Köpte inte bara en svampriket t-shirt? Ja, härligt. Ja. Härligt. Perfekt. Då kan jag betala hyran den här månaden också. Ja. Men du, vad var det jag tänkte på? Jo, jag tänkte ju på också att det som vi pratade om lite innan, det är viktigt att man har gått upp i level. Det vore ju nice om, ja, inför, jag tänker inför nästa scenario sen. Ja, komma upp på level 2, ja. Ja. Innan vi stänger den sista. Ja. Ja, det är lite så man får tänka. Men jag tänker försöka plocka de små nu kanske. Ja, men gör det. Men du kommer bli slimad. Men jag tänker om Sedmar börjar plocka den där lilla. Mm, han börjar. Måste han gå dit? Det är ju rött här. Han är ganska standard för. Ja. Så. Då är han klar. Ja. Då går jag och ställer mig där. Mm. Och plockar den där. Behöver till bilen också. Nej! Nej. Han går han två emot dig. Och sen slimar han dig. Och sen hoppar han utanför. Fan. Behöver ett spöke mindre. Mm. Och slimad på det. Mm, då är han klar. Ja, ska Wankman stänga den där och bara? Ja. Nej. Nej. Så, kom ihåg att jag sa att... Du är duktig att slå. Ja, då blir det en sån. Och så, då får du ära att slå den där. Och ska hamna någonstans. Åtta. Uppåt. Ja, just det. Spengler kvar, va? Mm. Ja, kan jag skjuta på den? Ja, det kan jag. Ja. Det gör det. En, två, eller? Ja. Så då. Ja, för spökena går ju snett. Går inte så bra. Jag tror inte vi kan gå snett. Nej. Försöka hitta den i den där regelboken. Från påfyllning. Ja. Move. Ghost movement. Move action. Jo, fan går snett. Ja, ser du inte det? Ja, ja. Ghostbusterna får gå snett. Ja, vi också. Jag sa ju det. Ja. Här. Ja, kolla. Ja. Då har vi spelat för svårt. En, två. Mm. Ja. Då får vi gå snett. Mm. Då blir det genast mycket lättare. Det var inte line of sight.
Move. Move. Ja. En, två. Han får gå en, för att han kan inte komma. Drive, du får inte köpa något. Nej, precis. Ah, ja, men det underlättar ju en hel del om man får gå snett. Ja. Ja. Alla är klara. Det var han som slimade. Så han är ju färdig. Och den spöket gick ut också. Mm. Är det någon gubbe som inte har gjort det? Nej. Alla är klara. Han blev slimad. Ja. Ska vi slå den vita då? Cirkel. Här nere. Fan, nu är det, finns det inga klassetter kvar där inne, hörru. Nej. Tre. Ja. Jag... Okej. Okay. Jag tänker så här. Wenkman kan ju inte göra någonting annat vettigt än att försöka stänga den där. Nej. Så jag tänker att han får... Han har ju två, han har två actions på sig att göra det. Ja. Vad händer då? Nej. Vad händer om man missar? Då kommer det ett spöke där. Okej. Okay. Fan, visst trodde det skulle gå lätt. Ett. Vart? Där. Då försvinner de. Ja. Och blir en trea. En dubbel. Nej. Jo, de går ju bara upp här. Nej, men den är ju... Jaha, då var det en trea. Ja. Men jag försöker väl igen då. Ja. Nu kan det bli sånt läge att vi inte kommer kunna... Kunna vad? Levla. Så, stängd. Han går upp två. Han är uppe på... Nu är han... Ja, då går jag upp två. Ja, jag gjorde det. Jag gick upp två. Mm. Nu har vi en kvar att stänga. Har du på din gula? Once during your turn, if a giant ghostbuster will get slimed, swap spaces with that ghostbuster and you get slimed. Mm. Man får en XP när man slimer. Ja, Quid. Det blir ett helt nytt spel när man får gå snett. Ja. Men vad fan, du kan ju... Jag kan ju gå snett. Jag kan... Jo, men han levlar ju om vi skjuter på dem. Nej. Jo. When a ghost slimes you, you turn on your turn. Inte på någon annan. Jo. Nej, on your turn. Ja, du menar om du skulle skjuta på dem. Nej. Men nu hade man ju kunnat gått ut därifrån. Ja, eller hoppa in i bil. Jag har en manöver kvar. Du kan hoppa in i bil. Jag hoppar in i bilen. Man kan inte bli slimad i bilen, va? Mm. Så, snyggt. Alltså, Wankman är ändå den som... Alltså, jag, inte för att det är bara för att jag spelar som Wankman, men det känns ändå som att det är Wankman som har gjort mest. Med tanke på att han har ju level 6 också. Men vad fan, ja. Ska du ta bort min, så tar jag bort... Om jag tar bort din, då får jag en XP. Om jag tar bort din. Ja. Okej, okay, då börjar jag med en action, ja, då. Action är att ta bort din. Då får jag en XP. Så är en action kvar. Och då är frågan, antingen så skjuter jag ju på den här. Har du det där, för då är minus ett. Nej, då är jag klar. Du är klar. Jag bara skojar. Ska Spangler ta bort din då? Det får jag göra. Glida över motorhuvudet på bilen. Ja, det är en action. Då har jag ju, nu har jag ju en action kvar. Då kan du ju skjuta på, försöka lägga en... Nej, frågan om vi ska... En, två, tre. Alltså, Stans behöver lämna in... Skulle vi ha in ettor där? Ja, och om Stans får lämna in den här nästa runda, då har jag gått upp till level 2 med honom också. Ja. Men ska jag ta den där då? Ja. För då... Når du då? Ja. 5, 2, 3. Du missar ju. Fan. Nu går han. 1, 2. Mm. Jaha. Då är det, ja, men då är en action kvar. Nej, jag tog ju bort din slime. Då är det... Då är det Sedmore. Han kan gå och ta den då. För om han träffar så... Så blir det slime så. Alltså, nu är det här. Nu har... Ja. Ska vi fortsätta? För, ja, men vi kommer ju gå upp till level 2 väldigt snabbt nästa scenario. Med de som inte är det. Ska vi börja finlira nu? Vi har också bara fyra spöken kvar där. Och grejen är den att vi kan ju missa på den här jäveln. Ja. Alltså, jag vet inte. Nu blir det jättejobbigt, känner jag. Där... Jag kör på den där. Okej. Okay. Då behöver jag fyra. Oh. Tack. Kommer ett spöke. Fuck. Åtta. Ja, då ja, så är jag klar. Och nu kommer du komma ut ett spöke till. Ja. Det är nästa. Ja, men då är det a ghost from the spirit world emerge from each ghost. Each
Ghostbusters in Line of Sight. Från? Den. Nu hade vi tur. Det är bara två. Den, nej, men den där är... Det är inte Line of Sight. Jo, det är bara att den inte kan gå. Ja, men vi har... Det blir så, vad ska vi göra? Ja, börja med jävla fucking Sedmore. Sjua. Dit. Ja, men... Försvinner då. Då förlorade vi. Vadå då? För den här ska gå ut nu. Just. Ja, kul spel. Ja, så kan det gå. Gott folk. Ja, men vad fan, det är väl bara att börja från början. Vi måste ju, alltså fan, vi måste klara av det. Ja, men då får vi fan skynda på. Ja, vad, har du bråttom? Nej, här? Jag tänkte. Vadå, vad tänkte du på? Så att jag går fort och startar. Ja, ja, jag tror att kissa, ja. Oh. Fan, vad sur jag blir. Fan. Hata träningsspel. Ja, fast vadå? Om slår man bra så? Ja, jo. Du slog ju så jävla kast. För en gångs skull. Fan! Och vi liksom såhär, ah, det är lugnt, det är lugnt, det går bra. Mm. Skit. Så jag går på det här mycket. Åh, oh, när släpptes det här spelet? Det var ju Kickstarter. Ja, det var det. 2015. 6 år sedan. Och typ 1 eller 2 år senare kom tvåan. Fan, du har ju slängt bort alla sig mot något. Nej, det är bara kissar. Fan, deppigt. Så jävla deppigt. Får du föra in på BG? Ja, just det. Ja, det måste man göra. Så. Har vi släppt ut? Det kanske är till och med stå. ...2015 släpptes den. Bra. Står det i alla fall så på den här. Så. Något sånt släpptes den då. Vad ska man säga, Ghostbusters 2, då kan man ju vara tjejkaraktären också, tror jag. Det är väl annars är det ju, man har lite nya vapen och sådär också, tror jag. Starkare proton. Annars är det nog ganska så likt, tror jag. Om det är någon som är intresserad av att köpa det. Ghostbusters 2.
Ja. Okej, innan vi drar igång nu. Det känns ändå som att vi hade bra. Jag tror du kan dra din dörr lite. Varför då? Vad var det pizza? 2015 står det på regelboken. Jag sa ju det. Ja, jag hörde inte. Jag sa det innan jag gick. Okej, jag hörde inte. Ja. Ja, det jag skulle säga nu innan jag stannade upp för att... Ja, då får vi gå ner på level 0, ja. Right. Nej, man måste ju verkligen jo, men tänka jag... lite hade... hela tiden. Okej, okay. Nu ser jag. Du har ställt bilen här nu. Ja, gjorde där. Jag. Tänkte... Man får ju faktiskt välja ofta. Ryska utgångs. Ja, ryska öppningen. Men, hade vi dålig taktik? Nej. Nej, vi slog ju så jävla dåligt. Men... Inte till en början. Nej. Men nej, vi börjar ju bra. Men, ja. Men det fanns ju frågan om... Ska vi bara ösa på in och försöka stänga de där svinfort den här gången istället? Bara för att avsluta spel. Men problemet nej. Är att vi inte har... Nej, böcker. Det är 2, 3, 4, 5, 6... Vi kan gå ganska fort. Runder bara. Nej, vi behöver plocka in dem små. Ja. Det är väl därför de står här. Säkert. Ja, men ska... Sedmo köra, köra igen. Men vi skulle kunna köra bilen till Pete igen. Ja, jo. Det skulle vi. Jag gör så. 1, 2, 3, 4. Där vi. Och sen går Sedmo ut då. Ja. Och fånga den här. Eller skjuta på den. Men här kommer men, han men alltså, han levlar alltså om han tar in... Tre stycken. For every three en combined ghosts classes. Måste nej, ha nej, en nej. För combined. Ja, man måste ha tre stycken kombinerade. Nej, jag tror att han kan... Jag tror att det är att om han släpper in tre stycken sådana får han en XP. Det är inte tre olika. Det är omöjligt. For every three combined ghost classes. Ja. Kombinerade ghost classes. Han går ju aldrig upp i level. Nej, han är skitsvår. Han får gå upp. Han kan ju bara när han skjuter. Ja. Han var ju tjej uppe nästan nu på level 2. Men... Ja. Ja. Another try. Ja, vad gör han då? Han gick ur. Ja, jo. Jag skulle gärna skjuta på den här. Ja, den lille. Den lille. Och det börjar bra. Ja, jo. Han missar. Då går han ett steg mot det. Han har bara ett på den, va? Nej, två. Random direction. Jaha, han går aldrig... Nej. Dit. Ja. Nu är det ju redan kört så att säga. Bilen är redan körd. Men alltså, nu kommer vi jättelångt från de här som vi behöver ha. Ja. Ja, men Wankman vill vara med. Wankman. Han går dit. 1, 2, 3. Vi kan gå ut bakom bilen också. Nej. Jo. Ja. Men då blir det 1, 2, 3. Mm. Om jag står där så blir det 1, 2, 3. Den ser jag ju, sure. Kant till kant. Eller? Ja, jag tror det. Det kör vi ju, zombieside-regler. Ja. Bra. Frank, man börjar. En manöver, en action. Och så lämnar jag in en action. Bra. Så. Så ska en slipsten dras. Då är det stance eller spangler. Ja, en av dem, ja. Jag ska spängla här. Men jag måste ju gå ut. Ja, dullkryp i en baklucka nu. Uh-huh. De ser ut framför bilen kan man inte gå ut. Jo, jag tror det. Vi kan gå ut runt. Jävla overkligt. Ja. Ja, du kryper in i handfacket och sen ut genom motorn. Fan, det där står ju jävligt dumt. Ja, men det var du som valde att parkera där. Ja, sorry. Jag får ju gå och skjuta där. Där kan jag gå ut också. Ja, men gå dit och okay. Istället. En, två. Och sen kan jag skjuta. Han kommer ju slima runt om. Men vem skjuter du på då? Jag kan skjuta på den bak. Ja.
Snyggt. Fan vad dåligt att slå. Då går jag en random. 8. Den går dit. Ja. Får den stå på? Ja, den är stängd. Ja. Ja, då ska vi ta den här då. Det är bra det går. Fyrkanten. Det är den som är stängd. Ja. A ghost. Each ghost passes in line of sight. Det är bara han. Slå. Men vad hände? Nej, jag bara skoja. Du är inte klar. Jo. Där. Stans var inte gott än. Nej, vad fan. Nu gick jag händelsen i förr. Det är därför du ska ta bort tärningen här. Så. Du är som en så jävla vass på brädspel. Jag är så jävla vass. Ja, men vad kul att Stans inte kan göra någonting. Det kan han ju. Vadå? Ska jag ställa mig där och skjuta på den där? Ja, det kan du ju. Jo, men vad fan. Det, vet du vad? When hit moves one space. På riktigt. Det här kan gå ut här och skjuta på. Jo, men det här jag vill bara säga det nu så att vi har det här på video. Det här är en av de sämsta parkeringarna någonsin i Ghostbusters till board game. Det måste hålla med om. Så kan det vara. Så jävla nöjd. Vi kör lite längre fram. Så jävla dumt. Okej. Okay. Mm. Vad fan de där? Ska fyra eller mer, va? Två, ja. Fyra. Easy. Okay. Kan ju ta en gång till på. Vad är problemet? Ja, fan gnäller du. Inget är problemet. Bra. Då är vi klar. Nu slår vi den här. Ja, ska alla går. Och de går sex. Neråt. Ja. Kan de stå på uppe? Var flyttar de? Har du flyttat dem? Ja, spöken kan vi stå på det, va? Eller? Nej. Det verkar väl konstigt. De kommer ju, de får ju inte... Nej, vi gör sådär. Ja. Jag orkar inte kolla. Problem är att tiden blir förelösning. Förelösning. Nej, förelösning. Förlösning. För. Ja, yes. Mm. Ja, han får ju... Jag går dit då. Okej. Okay. Så skjuter jag på den där. Ja. Snyggt! Men, vem sköt det på? Ja, jag tror du sköt på den där. Nej. Jo, det tror jag. Men därför är jag så snygg. En, två. Okej. Okay. Sen så... Ja, vi får ju tänka. Vi gick ju inte snett förra gången. Nej. Då, vem... Ja, ja men jag tänker om... Nej, Stans lämnar in ett spöke. Ja. Och går upp en level. Sen har han gjort... Då har han en action kvar. Ska han också börja röra sig dit och ska jag manövra in i... Nej, vi måste plocka de små. Ja. Ta den här. Hur då? En, två. Ja. En, två. Ja, i och för sig. Ja, det kan ju. Det kan ju. Fan, vad mycket lättare blev det när man fick gå snett. Ja. Så ja. Då är Wankman klar. Wankman har gjort inte. Nej, jag får en träning på den. Stopp. Vad kan jag hitta på då? Är det Wankman nu då? Spangler. Wankman. Ja, i och för sig. Jag skulle ju kunna gå dit. En, två. Jag kan stå här till och med. En, två, tre. Och du kan skjuta på honom. Jag kan inte gå där. Nej, jag skulle ju kunna göra det och kunna lämna in den på en gång. Ja, det slimar ju han slimar mig. Men jag går med honom först. En, ja. Två. Och sen skjuter jag på den först. Mm. Snyggt. Jag gillar att han du slår alltid ut bild bara för att du inte vill visa hur dålig du är. Synas. Ja. Då är han klar. Och så skjuter då... Sen kan du gå och ta. Nej, jag skjuter. Ja, en, två, det. Tre. Mm. Så är det. Bara gnäller, så. Så, och så kan jag lämna in den på en gång. Ja. Så. Ja, det är ju fortfarande usel parkering. Stjärna. Den är stängd. Ja, och då kommer alla line of sight. Jag är inte där. Nej, det är det bara... en. Då kommer ett spöke. 16. 16?
sex. Sexan. Så. 16. 16. Ja. Ja. Mm. Då... Jag kan börja med honom. Jag måste ju tillbaka. En, två. En, två. Ja, och så sen kan... får jag lämna in. Nej. Nej, det är en action. Du tog ju bort det här. Ja. En, två. Och så skjuter jag på den då. Är det kanske bättre att Wankman gör det så kan lämna in den på en gång? Jag går och så lämnar jag in. Ja, så att vi fyller på med smått. Ja. Och sen skjuter... Wankman. Då är han klar. Mm. Wankman kan ju skjuta därifrån. Mm, mm. Nej. Då är det går en random va? Ja. Två eller? Åtta. Två random. Ja, då är det utanför line of sight. Mm. Jag har en action kvar. Ska jag göra något med den actionen? Jag kan inte göra någonting. Hoppa in i bilen. Eller jag kan gå... Nu kan jag hoppa in i bilen. Kan vi ju köra iväg. Mm. Vi ska inte försöka få med den här men först. Men han är inte line of sight. Nej, men jag skulle kunna... Nästa gång. Ja, jo. Ja, men så men vi får han kan ju hoppa in i bilen. Så jag har redo att köra så. Så får han bara vara där, ja. Då är rundan klar. Har du gjort det? Nej, det är ny runda. Men har du, du har inte gjort någonting med dina? Nej. Jo, jag flyttade ju honom. Där han är klar. Men ja, inte Södman. Vad gör han då? Ska jag skjuta på den där stora? Eller hur? Jag har ju också 16. Sexan. Nej, du sa 16. Martina. Jag skjuter på den här. Det är fyra alltså. Den stora. Ja. Mm. Slå så det syns nu då. Varför där? Jag vet inte. Varför där? Hur många måste den här då? Tre streams. Det låter som vi säger Wankman och inte Wankman. When hit moves one space towards. Det låter som att vi säger Wankman istället för Wankman. Säger det. Ja. Wank, wank. Ska jag försöka en gång till? Ja, men han behöver två streams va? Tre. Och vad händer om du träffar honom då? Han går en mot mig. Bara ett? Ja. Ja, men då har du två på. Ja. Ja, det vore snyggt. Snyggt. Så jävla enkelt. Men jag har inte tänkt igenom det här. Jag ska hänga honom. Nej. Så, då är han klar. Mm. Då är spökena. Yes, hoppas inte han går. Fyrka. Här bort. Mm. Det är bara line of sight. Men det är ingen som är det. Nej. Då så, snyggt. Det var bra. Så. Yes, ska du komma igen på mig nu? Nej. Jag sitter i bilen. Ska Spangly gå och ta den då? Ja, det kan jag göra. Fast den kan den inte. En, två. Jag når inte fram. Ruta till ruta. Men jag kan inte... Fast jag vet fan, alltså det är så jävla mycket zombies har jag tänkt där nu. Men det är klart, vad fan jag är det? Jag tror man kan göra det. Det är ju jag kan skjuta så, tror jag. Du kan skjuta på den. Aha, ja, vad fan. Men då gör jag så. Slå öppet här nu då, så att alla ser. Tvåa! Tvåa! Och då kommer han så. Är det nej, miss. When missed. Moves two spaces toward en, två. Nej. De går ju också snett, va? Blir det ju. De går ju också snett. En, två. Ja, då slimar jag. Då är du slimad. Och sen, och sen så ska han slå en random. Ja, men... Han har ju tappat sig. Ja, precis. Då blev det ju ingen line of sight där längre. Och sen en random. Bra skjutet. Tex. Så. Hmm. Okej. Okay. Behåll din jävla tärning. Ja, vad ska Sedmor göra som är ända där borta? Är han kvar? Ska han stänga porten där uppe eller? Nej, men han har väl gjort det? Ja, han sköt ju två. Ja. Och då är det ju sen mina. Gick ju Spangler dit och sköt han. Då är det ju dina två. Ja, vad bra att jag gick in i bilen. Mm. Den kan du ju köra ändå. Du kan ju köra och parkera den. Och börja skjuta. Men han har ju... Ja. Okej, fan gå sen då. Alltså han går först. Och sen går han in i bil. Han kan skjuta på den där. Nej. Kant. Det beror på hur man tänker. Det är bara line of sight så.
Jag tycker det känns Men rimligt. där, Jag måste ju stå där. ja, det känns ju så. Jag försöker fånga den då. Mm. Ja, det var inga problem. Mm, det är lätt. Men då ska Wankman dra köra med bilen nu eller? Första riktiga board gamet jag ser att ni spelar. Kommer vi spela in då? Ja, men han har missat många tidigare streams. Eller hur, Mr. Swamson? Det var inte så du menar att det är första gången du ser dig spela ett brädspel. Utan det är första gången du hinner med en brädspelstream. Ja, bra proddat. Tack. Fast det är vi som ska, eller jag som ska säga tack. Produktionen är ju... Nej, jag har ingen. Produktion, men att vi har sån här bra produktion, det är ju tack vare våra patrons. Så är det ju. Så är det. Sen att jag har skills, att jag kan sätta upp ett och sådana saker, det är en annan sak. Det är inte så att det är en patron, jag hyr in en från patron som kommer hit och riggar åt mig, så är det inte. Sen är det ju att man tänkt ut allting. Ja, jo. Jo, men du har gjort förarbete. Det är du som har tjatat fram vad vi ska köpa för grejer. Så är det. Så är det. Jag kan säga att vi har då det mest fantastiska kamerastativet ever. Mm. Man förstår ju varför det är slut hela tiden. Ja. Så är det. Jag tror att Landon duschar faktiskt. Ja. När man står i duschen. När man är snart 15 år så, ja, precis. Ja. Så är det. Äckligt är det. Men nu är ju så här. Ska jag bara... Men han kan inte göra något mer. Nej. Ska Wankman bara sitta kvar? Jag vet inte. Wankman sitter kvar. Jag sitter i bilen. Han kan inte göra något. Han får ju han gå. Gå in och dra en tag. Ja, men vad ska jag... Här är ingen line of sight. Jo. Nej. Nej, jo. Jag kan inte bara gå igenom det. Men jag skulle kunna gå ut och lägga på den där. Ja. Ja, men då gör jag det istället. Ja, tur att han gick in i bilen. Så. Jag gick in och drog in snabb. Vad behöver jag? 4 eller mer? Mm. Fuck. Då går han 2 emot dig. Vänta här, one miss. Move to space, door of it. Och sen en random. Sen en random. 5. Då har du en grej kvar. Du kan skjuta igen på. Ja, just det. Och sen går en emot om du träffar. 2 emot. En. Ja, men då är den där. Ja. Men då skjuter jag i hand och tar honom sen nästa gång. Ja. Så enkelt är det. Ja, easy. Då går han emot dig. Ja. Yes. Då är Walkman. Då är alla klara. Ja. Nu ska vi se. Circle jerk. Ingen i närheten. Nej. Och. Det spelar ingen roll. Du, jag såg ett gin igår förresten. Mm. Men tydligen tar de in det på bolaget. DJ Day heter det. Mm. Varför tar de in det på bolaget? Nej, jag tror för de som har lagt upp det i gruppen och köpte från Danmark. Skitsnygg trälåda och så var det, ja men det är D-Day, alltså det var andra världskriget. Mm. Skitsnygg var den flaskan. Ja, det stod ju så DJ. DJ gin, okej. Okej. Ja. Ja, Stans börjar lämna in den här. Mm. Ja, han har lämnat upp så. Ja, han är på level 3. Fan, min har inte lämnat någonting. Jag kan ju skjuta, men hur många streams behöver en sån kan där? Kan du skjuta när han står där? Nej, det kan jag inte. Ja, men ska... Men du kan gå Stans gå in i bilen. Du ska ju gå... Nej, jag kan gjort... gå 1-2 sen. Jag har gjort en action. Ja, men du kan ändå gå dit. Ja, men ska jag gå in i bilen här ifall om vi lyckas plocka ja, den här? Ja, gör det då. Ja. Då ska då ju Spengler ta den här nu då. Spengler. Han har behöver bara en. Behöver den 2 streams? 3. 3! Och då får vi bolla den emellan. Ja. Han går ett steg emot om du träffar bara. Ja, precis. Men jag har ju bara en chans. Och slå öppet nu och så träffar du. Fan vad jävla. Hatar att slå så här. Han går dit. Du har fortfarande line of sight. Så jävla dålig. Han går 2 steg då va? Ja, det gör han.
Då har jag en, jo, där har jag line of sight. Men han går ju, nu går han ju dit. Är det dit eller dit? Ja, bestämd. Det spelar ingen roll. Jag förlorar line of sight. Fan vad kast det är. Ja, med slime. Sen ska han gå en random. Då är det två slime. Och så går en random. Sex. Ja. Ja, Stan skulle ju behöva plocka slime. Men du hade ju line of sight fortfarande. Nej, en, inte två, du. Tre. Nu är du där. Nej, men han, jo, han, en, två, tre. Sen går han tillbaka. Då har vi fortfarande line of sight. Ja. Men du är klar. Han är ju klar. Då är det Sedis. Ja, men om han skjuter på, då har jag inte line of sight. Ska jag skita? En, två, tre. Och där kan han stå. Han går ett steg om man träffar, va? Ja. Ja, så träff, ja. Träffar du, så har jag fortfarande line of sight. Ja, Sedmore försöker. Yes. Quid undrar vilken låt vi har på bilstereon. På bilstereon? Ja, här alltså. Jaha, på den. Det är riktiga. Okej, okay, nu är vi klara. Ja, oh, nu ska alla gå. Mm. Fuck. Okej. Okay. Åtta. Kul. Vart hamnar vi då? Kul för dig. Men vad kan jag ha, tre? Nu förlorar du line of sight i alla fall. Mm. Nej, du kan bara ha två. Du kan bara ha lika många som du har actions. 8 8 8 8 8 8 8. Ja, just det, har man du? Jo, man har det över bil. Ja, då så. Ja, just det, de här kan ju stå på bilen också. Mm. Ray Parker, Parker Jr. Ray Parker. Ja, det är Onkel Konkel. Ja. Ska du köpa en Onkel Konkel t-shirt till sommaren? Ska han skjuta eller ska? Ska jag det? Ta den här. Okay. Men jag kan inte, jag har ju strålen där, jag kan inte skjuta. Jo, du kan skjuta så länge du har ju fem strålar. Fast kan jag ha? Klart du kan. Är du säker? Ja, du kan ju skjuta på mig. Det är därför du har fem strålar. För det är ju helt overkligt. Ja, men hur ska du kunna lägga på två strålar då, om du bara har en stråle? Det är samma sak. Va? Om du redan har en på, då ska inte du kunna skjuta en gång till. Ja, det är sant. Så det är därför du har fem. Ja, det är sant. Det är ju inte verkligt stråligt. Nej, det är det inte. Men är det inte bättre om jag försöker ta ner den då? För då kan Spengler... För då, nej, då får inte jag gå ut. Jag behöver ju... Han skulle ju behöva... Fan, jo, jag kan gå ut där. Han kan flytta på bilen. Nej, men jag funderar så här. Jag funderar att jag gör så. Mm. Och så använder jag mina actions till att ta bort dina två slime. Mm, okay. Men är det en för varje eller alla? When you spend an action to remove slime from another ghostbuster. Slime, du tar bort allihopa. Jag tog bort två. Jag tog två XP. Jag använde båda mina actions. Mm. Till det. Och nu har jag once during your turn you may remove a slime from yourself for free. Den är bra. Yes. Ja, okej. Då är han klar. Och då ska jag Wankman försöka få honom komma dit. Ja. Och sen tar Spengler honom och lämnar in han sen. Ja, missa inte nu. Jävlar. Då går han två. M2. Så är det slime. Där. Mm. Och sen så är han random. Sex. Om han behåller fortfarande kvar. Jaha, jaha. Du har han ingen kvar sen. Nej, jag, du är dina gubbar nu. Jag kan ju ändå inte. Ja, jag går dit. Nej, jag kan ju lämna in här så. Ja. Vet du om att förra omgången hade vi stängt lite portar vid den här tiden? Ja, det var ju för att någon körde bilen. Men jag vill inte skjuta på den, för då kommer han att slima dig. Fast du kan ta bort slime. Gratis. Ja, men då så. Mm. Då går jag dit. Jag kan skjuta härifrån, för fan. Ja, för fan. Ja, men du ska ju träffa också. Ja, när jag ska bli slime. Men jag vill ju... Ja, just det. Ja, just det. Spengler får ju... går ju upp XP om man slår en etta. Men då är han klar. Men han har, varför då? Jag lämnar in spöken. Ja, då är det Sedmore. Sedmore ska han. Kan jag bara skjuta på den där porten? Ja, vad fan. Jag kan gå dit. Ja, eller om du står kvar där kan du skjuta två gånger, va? Ja, måste jag. Vad är det på dem då? Fyra. Mm. Missade bra. Vi den då? Ja.
A ghost from the spirit world emerges from that ghostbuster. Fem. Snett. Ja. Då kan inte jag gå då någon gång. Nej. Jo. Jo, då har jag skjutit en gång. Men jag kan inte gå då. Ja. A ghost from... Ja, men vad bra. Jag hatar att låta här mig. Ja. Mm. Kanske det är Sedmore för att ta och fånga in dem där. Kul spel. Sedmore är klar. Alla är klara. Mm. Stjärna. Den här nu. Line of sight. Ja, det är ingen som nej, är det. Nej. Ja, det var ju bra. Ska du ta den där? Jag går ett steg mot mig. Ja, två om du missar. Ja, men om jag träffar två gånger bra... Jag har bara en action. Men du kan ta bort din slime också. Ja, men då har jag, får jag inte göra mer. Alltså, för hans kan ju gå och ta bort hans slime. En action, två actions, får en XP. Ja, och sen så har han nu två actions då. Yes! Var det tre eller fyra? Jo, en, två, så hamnar han på bilen. Och sen random. Slå, random. Sju. Men vem var det som sköt? Han. Okay. Ja. Nu är jag klar med mina. Bra det går. Vad gjorde Stance då? Var inte han som sköt? Stance gick ju hit och plockade bort climb på honom. Var han klar så? Ja, för han gick en action och så en action för att ta bort. Okej. Spengler. Ja, eller... En, två. Nu skjuter jag på den där. Ja. Ja, inga problem. Men du skulle kunna lämna in dem också. Ja, men jag har fan, någon har parkerat bilen där. Vad är det för idiot som parkerar där egentligen? Som skjuter jag den då? Ja. Snyggt. Lämna in den på en gång. Då är jag klar. Då tror vi klara allihopa. Ja. Ingen är... Jag sa inte. Nej. Nej, den är öppen. Nej, men alltså nu när vi slår den där, då är det inte lärna sagt. Eller är öppna, då är det liksom... Det är vanligt. Där. Yes. Ja. Ska du försöka ta ut den där? Fast det är lite dumt för att han kommer gå på den wanken. Så Wankman måste gå, han kan gå hit eller något säkert. Där. Båda fram då. Ja. En, två, tre. Ja. Ja. Nej, jag har ju fan bara en action med honom. Men då är det ju bättre att han... Ja, han börjar med honom. Han använder... Då tar han bort den på honom först. Och så går jag upp XP. Stance är fan bäst. Sen har ju Stance en action kvar. Jag kan inte skjuta. Rakt in. Men ska vi försöka flytta biljäveln då? Snart. Ska jag gå in där då? Ja, okej, okay, manöver. Och ska jag köra då eller? Ja, det kan du ju göra. Skit i vägen. En, två, tre, fyra, fem. Rätt. En, två, tre, fyra, fem, sex. Ja. Mm, det funkar väl. Ja. Jaha. Sen är det Wankman. Ja, för Spengler har inte gjort det va? Nej. Jag börjar ju. Är Wankman klar? Nej, han har inte gjort någonting. Då ställer sig han där. Ja. Så att de där kan... Eller ända här kan du stå. Ja. Mm. Yes! Nu är det ju upp till dig. Ja. Men jag kan missa en gång. Det gör inte så här mycket. Alltså, han kan... Ja. Men jag levlar. Ja, jo, vad fan. Once during your turn you may re-roll a fail på Tompa. Men det måste gälla nästa gång. Jag gick upp i det väl nu. Ja. Nej men du, vi ska ju upp, ja, upp, han ska upp. Gå också. Ja, han ska gå två steg. En, två. Och sen en random. Random. Ett. Men det är lätt. Men frågan är om jag kan skjuta på honom nu. Du står där. Nej, det har vi kört att man inte kan. Ett. Det är bara du som har... Försvinner inte line of sight då också? Men jag har inte, det är du som har två. Ja, ja, men okej. Okay, ja. Men en, två då. Quinn tycker att du ska prova en annan tärning. Mm. Ska vi byta? Ja, vi byter. Jag tar den. Jag tror fan du har bytt. Därför det går så dåligt. Ja, ja. Nu ska vi se. Plus.
Där kommer ett spöke. Det gör inget. Ska han försöka avsluta? Ja, backa ett, två då. Sen skjuter. Fan, vi klarar inte ens av dem. Ett vi. Klass tre spöke. En, två. Sju. Ja, men det är inte. Nej. Jo, det var line of sight. Försök igen då. Nej, jag gick ju först. Ja, det gjorde du. Ska spängla och försöka. Ja, men vad fan. Du har ju line of sight. Ja, jag testar. Vad fan är det för jävla fel på tärning? En, två. Eller? En, två. Vad stod jag? Här. Aha. En, två. Ja, sen random. Då hoppas jag att det blir en... Inte en fyra. Tappar vi den här? Ha! Tja, Landon. Hej. Går bra, eller? Ja. Är det skönt att duscha? Ja. Ja. Ska, vad fan ska jag hitta på nu? Jag skjuter på den. Men alltså, vad gör du nu, Landon? Men det gör du. Du kan inte... Jävla proffs i stream. Men jag är i studion. Ja. Jag skjuter på. Martine hälsar. Landon. Mm. Jag backar dit. Jag kan inte säger man hälsar tillbaka? Ja, jo. Jag skulle kunna skjuta på den där också. Ja. Kan du väl lika gärna göra? Nej. Men jag får slå om den. Ja, det får du. Men jag undrar om jag får XP för den. Kanske skär i en melon också. Fan. Ja. Ja, du får XP på ettan. Varje gång du slår en etta får du XP. Nej. Ja, men vad händer då? Jag slimar ju bara. Nej, när du missar. Ja, missar. Random, ja. Två random. Så. Läggande de så på dem då kanske. Vad fan. Ja. Kul spel. Det är svårt eller? Nej. Slå i sig jävla dåligt. Vilka är kvar? Är alla klara? Nej, Svedmor har inte gjort något. Nej, just, jag har inte gjort något heller. Nej. Jag sitter i bilen. Ska jag Svedmor börja? Han lämnar in de här två. Ja, det kan ju vara bra. Du har gjort två actions, eller? Ja. Nej, är det en action där min alla? Så måste jag göra. Deposit ghost. Nej, det är en action där min alla man har. Sen skjuter jag på den här då. Ja, du vågar inte skjuta på... Jag kan skjuta på den också. Nej, men skjut på den. Så är det för då, ja. Fan, Sedmo, den jävla kul. Alltså. Men jag måste levla två på den. Varför då? Han lämnar in två. Så, då är han klar va? Ja, då är det ju... Då är han i bilen. Ja, stans. Gå ur och skjuta. Då på den? Eller på den? Den. Jag kan ju gå ut där. Ja, men vad händer om du missar den? A ghost emerged from the Ghostbusters. Då spelar vi ingen roll där jag står. Kör. Random, eller? Ja. Femma. Snöt ner. Jag prövar lägga på en till stråle. Alla andra spörs. Har du tre actions? Nej, men jag... Nej, jag vill bara manöver och gå ut. Ja, men nu är det klart. Ja, då kan vi försöka få in de där små igen. Då är alla klara. Ja. Kul poäng, man har bara en action och det är jättelångt bort. Inget. Ja, lugnt. Då börjar vi om. Ska Sedmor börja? Men frågan är om jag ska skjuta pissa på... pissa igen. Vi kan inte göra nu. Nej, vad ska jag hålla med tills jag spelar klart? Jag lämnar in den där först. Då får jag en till. Och sen skjuter jag på boken. Gör Sedmor då? Ja, det är fyra då. Ja, snyggt. Då är han klar. Mm. Sen får vad du ska göra. Ska jag fancy göra.
Ja. Gjorde vi det? Varför gjorde vi det lite svårt då? För det kommer inte jag ihåg. Det var skitlänge sedan. Det var länge sedan. Jag kanske inte ens var med. Enda gången jag spelade Ghostbusters på Meetup, det var när du var med. Varför gjorde vi det så svårt då? För jag kommer inte ihåg. Jag ska få kissa. Ja, gör det. Men ja, jag gör ingenting. Nej, du sjung en sång för sig. En sång för alla dem. Det är folkisar, ja det är folkisar. Bra Göteborgsvits. Kan man Göteborgsvits? Om jag kan Göteborgsvits. Glenn. Karl och Ada. Vad fan är det de gör hela tiden? Ja, de gör ju allt skit. Ja, folkisar. Det är två åtta för fan. Mm. Bästa... Alltid den här tiden på året när det börjar bli grillsäsong och sånt. Prisblå 2,80. Finns alltid hemma hos mig. Och Lidl. Ja, köper en Lidl. 21,50. Sexpack. Ja, det är bra. Man grillar ju så mycket. Man kan inte dricka sju starka som man grillar. Nej, det är ju bra 2,80 istället. Sedmore. Det är klart. Det var någon regel som vi följde som gjorde att det blev svårare, men jag kommer fan inte ihåg. Men visst klarade vi av det, gjorde vi inte det? Scenariot. Jag för mig det. Jag kommer inte ihåg om jag var med. Spelade vi Big Trouble och Ghostbusters då? Sommar Meetup? Ja. Var inte du med på Sommar Meetup? Jo, förra år. Ja. Jo. Sen på Meetup spelade vi Alien-rollspelet, Zombicide och Die Hard då, ja. Och Wingspan kör du då med. Ja, på Winter Meetup. Ja, vi borde ordna en liten meetup i Oppegården där borta. Ja. Eller hur? Det ska vi fan göra. Ja. Det ska vi fan göra sen när pandemin har släppt. Ja, kan du. Hyra den en helg. Boende är ju svårt. Eller hyr alla som bor här. Ja, men vad fan. I ditt hus. Ja, men vi ska väl inte vara jättemånga. 200 pers. 200 pers. Ja. Ja, nej, mera brädspelsträffar. Vi. Nej, det är du. Södermor är klar. Okej. Vem gör någonting briljant sen då? Ska Stan stänga den där? Gör han det? Ja, om du träffar på två så är det. Träffar på två? Ja, men då måste det vara två. Eller tre streams. Eller många ska ha. Två streams? Ja, men då är det ju lätt. Ja. Yeah. Sju. Snett upp. Ja. Nej, hit. Nej, där. Från Ghostbusters. Ja, från Ghostbusters. Ja. Men jag har en till. Kör. Sen har vi små som vi kan lägga in sen. Vi kommer ta det här. Yes! Bra. Kör. Ja. Då får man poäng. Varsin level. Ja, han är uppe på fyra.
Och så stänger vi den här jäveln. Så. Så. Jaha. Jag funderar på vad min Wankman ska göra. Han kan bara göra en sak va? Ja. Nej, jo, och då frågar de om jag ska fånga den lilla, ja, och ha med den. Det. För du säger helt självsäkert att jag kommer... Ja, men det gör det. Ja, inga problem. Han måste levela med så. Nej, bara på level 2. Ja. Då är han klar va? Eller level 1 menar jag. Då är det Spangler. Nej, men du, jag blev slimad för fan. Mm. Han stod väl där? Ja, dubbel slime på. Helvete, då kan inte jag gå. Nej, inte nu. Jag får plocka bort en slime. Men, ska jag ta den lille då där? Den lille? Den då lille? Blir, då blir du också slimad. Det ligger många tidningar på min. Då blir du också slimad. 3. Ja, vi tar den. Så blir du slimad. Ja, men det kan jag ta. Nu är vi klara allihopa. Nu är vi klara. Cirkeln. Fan, vi måste få in lite smått. Jaha. Shoot. Men, ja. Får du ta bort på dig själv? Ja, men jag har inget. Nej, men om du tar en av den där, så blir det ju slärmen. Ja, absolut. Borde ta bort den gratis? Ja, for free. Så då kan jag ta bort den och sen lämna in. Du får ta på den andra. Ja, det skulle om jag du vill. Om du vill, men ja. Jag missar. Cool. Det var den jag sköt. Då missat random, två random. Ja. Femma. Ja, men, nej, ja, vad är det du sköt på? Går jag ändå utöver bilden. Ja, vad fan. Okej, okay. Då har du en chans till. Ja. Eller hur, Niklas? Gjorde du det hemma hos mig, va? Tror fan det. Jag vet inte. Ja. Han är sugen på att börja. Ja, det var hemma hos mig. Ja. Ja, just det. Han väntade på att han ska få börja streama. Ja, just det. Ska du skjuta den här sista också, eller? Ja. Det är väl lika bra. Han tog. Mm-hmm. Ska vi se. Då är det Spangler. Jag går ett steg. Sen är jag klar. Ja. Då är vi alla klara. Mm. Ja, alla spöken ska gå. Så då. Så, då kör vi igen. Ja, Wankman. Spangler. Ja, men Wankman kan ju bara ta bort en sån här. Jag kan inte göra någonting annat. Nej, precis. Spangler. Jag kan också ta bort den då. Niklas, om du sitter vid datan kan du lägga upp länk till våran shop. Annars kan du gå in på svampricker.se, Mr. Swampstone, så finns det där uppe, så ser man också länken till våran shop. Han tog bort sin, då är han klar också. Då är det, ja. Sedmore. Ja, vad gör Sedmore? Det ska Stance göra först. Stance och lämna in. Lämna in och hoppa in i bilen. Eller? Lämna in. Hoppa in i bilen. Då har han en, nej men han behöver inte göra mer. För han måste ju ta med sig. Sedmore hoppar in i bilen med. Ska jag köra iväg? Och fan, ner här då, menar du? Ja. Ja, Wankman kommer. Han har, ja, han så kör, men jag kan köra dit. Ja, Wankman har ju liten att lämna in. En, två, jag kan stanna där. Ja. Ja. Då är Sedmore klar. Mm. Du är alla klara. Okej. Okay. Då är det ingen. Plus. Line of sight. Mm. Då kommer ett spöke därifrån. Femma. Stå på bilen. Då kan inte vi gå ut i bilen. Nej. Men. Du kan inte lämna in i bilen heller. Men jag kan skjuta på honom. Börjar du eller? Jag måste ju börja med. Spengler. Snyggt. Han tar jag honom. Då kan du lämna in båda. Och sen lämnar jag in dem. Då går han upp två.
sen då är han klar, va? Mm. Då borde ju Wankman gå. Eller tar han bort den? Vet du hur det går? Två. En, två. Ja. Mm. Sen, ja, nu kan ju han gå ur bilen, men vad ska de gå ut för? Det är dumt. Vi ska ju åka ner med bilen dit. Ja, då får de sitta kvar. Ja, då kör vi. Vågen. Helvete. Och det är en, två inom varje sätt, va? Nej, men lär de sig till de svarta. Ja. Mm. Där. Mm. Ja. Ska Wankman lämna in? Får Wankman börja då? Ska han lämna in då, eller? Ja. Sen är han klar. Men då kan ju Spengler ta bort den slime på det. Han skulle ha börjat. Ja. Spengler. Men jo, det började jag. Ja. Men det är dumt. Ja. Skit, du börjar inte. För det är bättre att jag tar bort din slime. Okej. Okay. Mm. Och sen hoppar jag in i bilen. Som manöver. Och sen så har jag två actions. Ja. Då kan jag lämna in. Hoppa in i bilen och sen köra. Ja. Jag hade kunnat hoppa in ändå förra gången. Men jag kan köra då, menar du? Ja, men nu har du fått av din slime. Ja, då lämnar jag in. Manövrar in i bilen. Ja. Och så kör jag. Ja. Nu måste jag ju backa. Varför då? Jag kan inte köra här. Klart kan. Nej, han står ju där. Men fan, kan vi köra, igenom? Nej. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Ja. Ja. Måste vi. Cirkel. Ja. Tre. Så. Ja. Sen är det ju bara vem som ska börja. Det är bara att köra. Ja, vem ska köra då? Sedmore kör. En. Två. Tre. Fyra. Mm. Fem. Okej. Okay. Sen kan han gå ur bil. En manöver. Ja. Ska skjuta på den? Gör det. Snyggt. Vi måste börja få, ja. Fan, nu känns det bra igen. Så. Ja, då är det Wankman. Han går ut där. Skjuter på den där. Ja, just det. Det är yes. Miss. Nu kommer en spöke från honom. Där. Ska jag lägga på den igen, eller? Kör. Ja! Går bra nu. Den där, det är nog fel på den här tärningen. Sju. Så. Ja. Mm. Nu blir det svårt att komma ut. Spengler går ut. Skjuter på den då. Ja, ja. Ja, men då kan du lämna in den på en gång. Du blir slimad dock. Så du kan inte lämna in den. Jag skjuter på den, kan jag. Ja. Nej. Jag får slå om en fail. Ja, visst. Bra. Då lämnar du in den på en gång. Den. Då lämnar jag in. Levlar. Sen har jag en grej kvar till jag kan göra. Nej. Jo. Varför då? Jag sköt ju bara, det är det enda jag gjort. Och så lämnar du in två. Ja, lämnar jag in. Då är det Stance. Han går ju ut och skjuter på. Han går ut hit. Nej, det är bättre att jag försöker stänga den där. Ja, sant. För nu jävlar. Fyra. Nej, jag skjuter på den igen. Hör du inte slagen? Nej, jag är från gubben. Så. Så. En i alla fall. Nu måste jag. Är det bara två på dem då? Ja. Ja. Fan, vad mycket spöken då. Mycket spöken här. Cirkel. Cirkel. Fan. Bra. Nu är det en liten. Där. Yes. Sedmore. Jag kan lämna in ett spöke. Så har vi en liten. Mm. Sen då, Sedmore. Ja, du kan ju skjuta. Gör ingenting om han slår. Jag kan skjuta på den. Ja, eller om du skjuter på en liten. För jag kan inte ha varit gratis ändå. Ja, men, då, men jag blir slimad också. Men det. Ja, men så att vi får in små. Ja, vi missar ju. Två i random. En, två. Mm. Då har han en grej till här.
Nej, eller minnet spöke. Nej, han går ett steg först mot dig. Där. Och sen där. Och sen en i random. Och då hamnar han ju där. Och sen kommer han tillbaka. Båda de blev slimade. Och sen går han tillbaka. Ja, och så blir ni slimade igen. Ja. Då kan Spengler inte göra någonting. Jo, han kan ta bort den. Ja, det kan jag göra. Men jag hade han gjort. Nej. Det är det som är så rörigt i det spelet. Ja, men jag kan ta bort en från honom. Så jag går upp en level. Sen stänger jag porten. Fyra, eller? Ja. Oh. Händer då? Ja, då tar vi bort dem. Gå ut igen då. Nej, jag tog en action för att ta bort den där. Okay. Så att, nej. Då är det Wankies då. Ja, men han kan stänga den där då. Ja. Ja, så. Det gör han. Då får han en XP, han får en XP. Nu är jag uppe på level 3. Med stance. Den stängde. Den. Okej, nu är ju frågan. Vi har tre stycken kvar. Nu är det ju fan samma som det var förra gången. Nu är det vinna eller försvinna. Men vi kan inte gå igenom spökena. Så att det är ju... Spengler har bara en action. Han... Ja, vi ska göra det här först, ja. Cirkel. Två. Och ett spöke kvar där inne. Fuck. Och Spengler har bara en action. Ja. Sedmore skulle kunna börja ta bort den på honom. Ja. Då är han klar. Får man göra det? Det klart han får. Ja, det var en action. Ja. Du är Sedmore klar. Och sen får Spengler skjuta på den där. Queen skriver det att P6-rutan är våran Achilleshäl. Ja. Det är det ju. Det var ju där jag hade förra gången. Vänta, vad händer nu? Du missade. Nej, den träffar du. Så kan du lämna in den. Ja, det kan jag. En XP. Då är han klar. Då är det dina två. Kom på in i bil. Varför? Skjuta den här. Jag ber slima, men så kan jag lämna in den i så fall. Ja. Han gör det. Vilken av han? Stans. Nej. Ja, du tänker då kan han gå och lägga på den, eller? Ja, han blir slimad. Men han får ju ta bort den. Stans får ta bort. Ja, jag vet inte. Ja, men du får ju ta bort på den. Nej, du stänger den precis nu. Mm. Men det spelar ingen roll, du kan ju ta bort den här nästa gång. Vem ska skjuta? Han. Han träffar. Och då är frågan om jag ska lämna in på en gång. Har du någon action kvar? Jag har gjort det. Jo, han är på level 3. Han blev ju slimad. Men du stängde inte den här med honom? Eller var det med honom du stängde? Ja, förra gången. Okej, men då kan du ju lämna in. Ja, jag har ju två action. Jag har ju du har ju tre action. Så du kan lämna in den där. Ja, då lämnar jag in den. Ja. Så tar jag bort slimen på den. Så min tredje action. Ja, då är han klar. Då får han gå. Wank, ja. En, två, för han måste ju gå dit. Du kan gå hit istället. Till exempel. Sen kan du gå utan. På den. Ja. En träff. Så, då är det rundan slut. Åh gud, nu är det jättenära. Att vi kommer klara av det här. Plus ingen i line of sight, så det var bra. Mm. Då är det vi. Kör vi. Ska Wankman avsluta hela? Jag har ju två chanser på mig. Mm. Yes! Då gick jag upp två i level också. Då hamnade jag på level 2. Så! Så ska en slipsten dras. Vilken timing. Hur lätt som helst. Vilken timing. Jag sa ju till Niklas att vi vill klara typ till 22. Mm. Ja. Gud vad skönt. Scenario 1. Scenario 1 klart. Stance level 3. Wankman påbörjat level 2. Vad har vi? Spengler snart på level 3. Och Sedmore på level 2 snart. Ja, men vad fan, det ser rätt så bra ut inför fortsättningen. Som sagt. Mm. Ghostbusters. Ghostbusters, kul. Vi ska ju fortsätta snart. Ja. Oh. Ska
har vi. Sen så småkulspel. Det är ju det. Det är mycket tärning, slå tärning är det ju. Det är det ju. Så mm. får vi se sen, allting beror ju på hur... Vem ska vi ringa nu, undrar skit? Ja, just det. Nej, men allt beror ju på vad som... absolut, alla måste kolla när Niklas kör returnen. Niklas ska köra. Men allting beror ju på vad som hamnar i vårat knä i spelväg. Är det som så att om 2 veckor kanske blir att vi kör en runda av Ghostbusters igen när vi har kommit in i det? Kanske, vi får, kanske. Se. Vi får se. Någonting blir det i alla fall om 2 veckor. Mm. Om ingenting annat händer. Yes. Men då så, ja. Tack! Tack ni som har tittat. Ja, verkligen kul att det är några som hänger med oss i alla fall. Och som sagt, häng kvar. Niklas drar 2 veckor torsdag. Ja. Precis. Varannan torsdag är tanken att vi kör brädspel, du och jag. Ja. Så är det. Och vill ha mera brädspel från mig så under nästa vecka förhoppningsvis kommer upp en ny brädspel med Ludde och Lollo video. Mm. Så är det. Men nu ska vi... Sluta här nu så att Niklas får börja fixa och rigga och greja. Hej, tja, tja, hej.